Nu är det väl själva fan att vi ska behöva dras med en regering, ännu en regering kanske man ska säga, som inte verkar klara den enklaste sak. De klarar inte att göra verklighet av ett färdigt utrett, noga utrett förslag som de i valrörelsen lovade att genomföra. Jag pratar förstås om gårdsförsäljning av alkohol. Och jag kan höra folk knorra på en gång, men är det verkligen så viktigt? Och jo, det tror jag att det är, för det bådar verkligen inte gott om en påstått borgerlig regering inte klarar av att genomföra en så pass liten, närmast överdrivet försiktig liberalisering, trots att de redan har lovat, trots att konsekvenserna är oerhört noga utredda. Farhågorna om ökat skadligt drickande, de är trams, och det vet vi sedan andra tidigare alkoholliberaliseringar. Farhågorna om att det skulle vara ett hot mot Systembolagets monopol, det är också trams enligt flera tunga remissinstanser. Men även om olyckskorparna skulle få rätt och gårdsförsäljningen faktiskt skulle leda till att bolaget försvann, ja, då vore det inte heller hela världen. För farhågorna kring vad som händer då är också grovt överdrivna, i forskning beställd av Systembolaget som på ett oseriöst och vilseledande sätt plockar de allra mest skrämmande romrussinen ur den vetenskapliga kakan. Och så här har det varit under lång tid i Sverige. Frihetsinskränkningar, de kan våra politiker glatt införa i rödaste rappet. Men små, små försynta frihetsökningar, de framställs helt falskt som fullständigt livsfarliga. Det ska vi prata om idag. Om gårdsförsäljningen, om den slappa regeringen som riskerar att svika ännu ett vallöfte, den allmänna skräcken för frihet och liberalisering bland svenska politiker och varför den på väldigt påtagliga sätt gör vårt samhälle sämre helt i onödan. Som vanligt så vill jag gärna att du sitter ner med mig även om du misstänker att du inte håller med mig. Jag tror att även Systembolags fans kan tycka att jag har något vettigt att säga idag. Och om du tycker att jag säger något vettigt, då får du förstås gärna trycka på gilla och dela och prenumerera här nedanför, så blir både jag och YouTube på bättre humör och du missar mig inte i framtiden. Men nu kör vi! Det är fredag, alltså dags att sitta ner med mig, Jesper Sandström, för att titta på en aktuell politisk händelse. 7 av 10 svenskar vill tillåta gårdsförsäljning. En majoritet av väljarna i alla partier, utom i Vänsterpartiet, men till och med där är det fler som är för än emot. Och det är kanske inte så konstigt. Det förslag som har utretts, det är så löjligt restriktivt, så det borde inte kunna skrämma ens den mest religiöst trygghetsparanoida personen i frågan. Man ska få köpa små, små mängder, i regel ordentligt dyr alkohol, och dessutom får man inte åka till en gård och bara köpa något rakt av, utan man måste dessutom mot betalning genomgå en upplevelse i samband med köpet varje gång. Ett studiebesök, en föreläsning, kurs eller något annat, citat, kunskapshöjande arrangemang. Och det här arrangemanget får inte vara gratis heller. Visst, det ska funka som ett hinder från att folk super skallen av sig, men det borde ju också vara lätt att inse hur snabbt det kan bli dumt och kontraproduktivt. Säg att du hittar en vingård eller ett mikrobryggeri eller vad det nu må vara och vill åka dit och handla fler gånger. Nej, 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 ajabaja, säger pappa staten och hytter med fingret. Då ska du varje gång dras igenom en så kallad kunskapshöjande insats till extra kostnad dessutom. Och det finns ännu fler rent löjliga begränsningar i det här förslaget. Verksamheten måste vara småskalig, så det blir inte möjligt för varken Mackmyra eller andra utomlands kända märken att bedriva någon verksamhet där de får sälja på plats. Något som hade kunnat vara en framgångsrik och trevlig turistupplevelse som det är i andra länder, det fortsätter alltså vara olagligt.
Hängslen och livrem räcker inte som metafor för att beskriva hur försiktigt det här förslaget är, utan man får nog i rättvisans namn lägga till en sån här fontanellhjälm som säkerhetsmedvetna föräldrar brukar montera på sina spädbarn. Men det räcker ändå inte för politikerna. Lik förbannat så ska regeringen nu börja slira och förhala. Inför valet så sa sig alla Tidöpartier vara för gårdsförsäljning. Men så här slingrade sig socialminister Jakob Forssmed i riksdagen i november. Och den här processen behöver få ta tid till följd av den här komplexiteten och att det potentiellt är långtgående konsekvenser för monopolet. Och det är inte lämpligt att fatta några hastiga beslut utan att ha gjort en fullgod analys. Och de så kallade liberalerna, vars liberalism snart framstår ungefär lika naturtrogen som löskuren i partiets logotyp, de har en folkhälsopolitisk talesperson, pastor Jakob Olofsgård, som sprider skräckpropaganda om att liberalisering på området gårdsförsäljning skulle kunna hota det svenska alkoholmonopolet. Gud förbjude, säger han. Det får inte hända. Och den skräcken sprider han trots att flera tunga remissinstanser, Konkurrensverket, Svenska institutet för europapolitiska studier och juristerna vid Uppsala, Lund och Göteborgs universitet tillstyrker förslaget. Och jag kan höra vissa tittare knorra nu, eller jag har åtminstone sett den sortens knorr när den här frågan har diskuterats i andra sammanhang. Är det verkligen så viktigt? Herregud, vi har krig i världen och kroknande tillväxt, skenande kriminalitet, ockuperade bibliotek, och så ska du, din navelskådande lilla Timbro nyliberal, sitta och hetsa upp dig över gårdsförsäljning. Men jo, det är viktigt. Det är viktigt, tror jag, att politiken klarar av att hantera både stora och små frågor på ett seriöst sätt. Och det är viktigt att politiker inte kommer undan med att på godtyckliga och korkade sätt inskränka människors frihet eller på andra sätt låta samhället fungera sämre än nödvändigt, bara för att de hela tiden kan peka på någon annan större fråga. För om vi ska hålla på så, då kommer ingenting någonsin hända i politiken, och då kunde vi väl för den delen skrota hela regeringen och bara ha en statsminister och en stab tjänstemän som ägnar sig åt uteslutande viktiga frågor. Om varenda liten detaljfråga som politiken nu ändå har lagt sig i ska lämnas orörd för att den inte är nog viktig. För det är viktigt också som en mätare av regeringens politiska förmåga och självförtroende, tror jag. För att klarar man inte en så här enkel, noga utredd, extremt försiktig, jämförelsevis pytteliten reform utan att helt svamla bort sig och börja köpa och till och med själv föra vidare motståndarsidans argument, ja, hur fan ska man då klara någonting annat? För mig som ändå lite försiktigt och motvilligt kampanjade för att den här regeringen skulle komma till makten, så känns det lite som ursäkta det grisiga bildspråket. Eller ja, jag vet inte om det känns riktigt så, kom jag på, för jag har ju aldrig dejtat en man, men jag kan tänka mig att det känns ungefär som att man träffar någon som, han verkar bra, han är romantisk, han uppmärksammar dig, det känns hoppfullt och så vidare. Men så inser man snart att herregud, människan bryr sig inte om att sikta när han pissar. Han stänker ner halva badrummet. Och någon som uppvisar en sån slapphet och slarvighet i det allra enklaste, mest basala, hur ska man någonsin kunna lita på att de klarar av större och svårare saker? Men vi kan återgå för ett ögonblick till den här tanken om att gårdsförsäljning skulle vara ett hot mot Systembolaget. Aftonbladets Anders Lindberg, han är ju osunt fäst vid att sprida konspirationsteorier. Här om månaden så handlade det om matpriserna. Det kan ni höra mer om i min video om Nooshi och matpriserna. Den borde ploppa upp någonstans här i rutan nu. Men häromdagen så tog han åter på sig den lilla foliehatten för att hävda något han, som han själv säger, har hävdat många gånger förut. Gårdsförsäljning är en trojansk häst
för att få bort Systembolaget. Dels är det ju med all sannolikhet inte något hot mot monopolet alls, men Lindberg vill inte lyssna till tunga remissinstanser och en noggrann statlig utredning, utan han lyssnar hellre till lösa och vad det verkar grundlösa argument i ett internt dokument från tjänstemän på Socialdepartementet. Samma rapport hänvisar den inte så liberale liberalen pastor Olofsgård till för övrigt. Men även om konspirationsteoretikerna skulle få rätt och gårdsförsäljningen på något sätt som remissinstanserna inte har lyckats fatta skulle undergräva alkoholmonopolet, så vore inte det hela världen heller. Tidigare ESO-utredaren David Sundén har tittat på saken för Timbros räkning och kommit fram till att Systembolagets egna siffror om hur ett avskaffat monopol skulle påverka alkoholkonsumtionen, de är rent missvisande och de bygger på ett väldigt selektivt urval av befintlig forskning för att komma till just den slutsatsen. Ja, vi kan väl lyssna på vad David själv säger. Jag har granskat underlaget som Systembolaget bygger sina siffror på. I den här rapporten gör forskarna ett stort antal väldigt märkliga antaganden. Bland annat så tar de inte med de data och de forskningsstudier som visar på att alkoholkonsumtionen inte ökar. När jag går igenom siffrorna får jag en helt annan. Maximalt 1% eller en flaska vin per person finns det vetenskapligt stöd för. Men det är en så liten ökning att det faktiskt inte går att säga att drickandet skulle öka överhuvudtaget. Det handlar alltså, om man tittar på hela forskningsläget och på annan forskning än den som är beställd och betald av Systembolaget själva, om en knappt mätbar ökning av alkoholkonsumtionen, även om hela monopolet skulle försvinna. Nu lär det som sagt inte göra det, och det kan jag tycka är synd. Här i Sverige så anses vi vuxna och kompetenta nog att delta i och ta långtgående politiska beslut om andra människors liv, men till skillnad från en förkrossande majoritet av jordens EUs och andra liberala demokratiers befolkningar så är vi inte vuxna nog att anförtros och köpa alkohol i en vanlig butik eller få köpa den på plats även av etablerade och storskaliga tillverkare eller av någon liten utan att pliktskyldigt traggla oss igenom en föreläsning först. Det är rätt bisarrt, och det är ännu mer bisarrt om en borgerlig regering ska medverka till att inte ens minsta lilla naggande av den här ofriheten kan bli verklighet. Självklart så vill ingen att alkoholens skadeverkningar, som ju är högst påtagliga och ett rent helvete för många människor, ska bli värre. Men man får ägna sig åt ganska avancerad mental akrobatik om man ska landa i att hårt reglerad, krångelomgärdad tillgång till dyr och småskaligt producerad alkohol skulle leda till värre supande och sämre folkhälsa. Det tror inte remissinstanserna heller, men motståndarna till reformen verkar ju mindre sugna på att lyssna på dem och mer sugna att lyssna på den egna magkänslan i frågan. Sen är det ju också så att nykterhetspropagandister och moralpanikmänniskor har hetsat upp sig över liberalisering i alkoholfrågan förut, kanske allra mest i samband med att vi gick med i EU. Och de hade helt fel. Visst, konsumtionen ökade lite grann, men den har inte fortsatt öka utan ligger kvar på en stabil och ganska låg nivå. Och viktigast av allt, den ökade konsumtionen ledde inte till ökade skadeverkningar. Det går alltså att dricka lite mer utan att för den skull dricka mer ohälsosamt. Den svenska alkoholpolitiken har under hela vår någorlunda moderna historia kantats av just överdrifter, skräckpropaganda och rent korkat förmynderi. Och just det kan man läsa mer om i den här Mattias Svenssons underbara bok Så roligt ska vi inte ha det, en historia om svensk alkoholpolitik. Den är i kontrast till sitt medvetet deprimerande omslag som liksom smakar kartong i munnen när man ser det, en riktigt delikat läsupplevelse. Faktum är att den är så pass bra att en mig närstående sosse som i vanliga fall inte alls har mycket till övers
för vare sig min eller Mattias politik tuggar i sig den med god aptit. Stark köprekommendation alltså. Jag länkar den i videons beskrivning och med rabattkoden JESPER20 får du som vanligt 20% rabatt på den och alla andra av Timbro förlagsböcker. I boken så berättar Mattias bland annat om de så kallade bongrätterna, de billigaste man kunde beställa för att samtidigt få beställa sprit på den tiden restriktionerna innebar sådana krav. Många gäster var överhuvudtaget inte intresserade av att äta maten som då bars ut i köket igen och slängdes eller i lite mer kreativa arrangemang återanvändes, vilket gav lika dråpliga som magvändande konsekvenser när någon gäst tvärt emot förväntningarna gav sig på att äta en sån här anrättning som då kunde vara flera dagar gammal och till och med innehålla tidigare gästers fimpar. Man kan väl gissa att de obligatoriska kunskapshöjande insatserna vid gårdsförsäljning skulle spåra ur till samma meningslösa men kanske åtminstone lite mindre äckliga ritual. Mattias Svenssons, David Sundéns och andras upplysningar är viktiga att komma ihåg när Anders Lindberg, Jakob Olofsgård och andra frihetsmotståndare och domedagsprofeter kommer dragande med sina mothugg. Ja, men det finns ju ett jättestarkt stöd för monopolet och folk är på riktigt oroliga för konsekvenserna av gårdsförsäljning. Ja, det tror fan att de är det när Systembolaget har lagt mångmiljonbelopp på att tuta i befolkningens skräckpropaganda till förmån för sig själva emot gårdsförsäljningen och haft god draghjälp även av politiker som säger sig vara för reformen. Tyvärr verkar Systembolaget betydligt mer måna om att hålla folk kvar i sån slags irrationell oro och om ett samtalsklimat där ingen riktigt vågar kritisera dem än om man faktiskt värnar folkhälsa och välmående. Och det är hög tid att politiker som gör anspråk på att vara någon slags liberaler orkar värja sig emot den skräckpropagandan. För annars så kommer ingenting att kunna hända på något enda område. Då kommer varenda liten liberalisering och avsocifiering kunna skjutas ner med precis samma slags skräckpropaganda. Och varför ska folk då ens rösta på eller kampanja för högern om det de sen får är samma gamla sossepolitik? Om det är så att dröjsmålet med gårdsförsäljningen beror på rent personliga slitningar inom regeringen, om minister Forssmed som har pratat ordentliga mängder strunt även i andra folkhälsofrågor, typ den om avkriminalisering av cannabis, om det är så att han faktiskt stretar emot den reform som hans egen partiledare och övriga Tidöpartier har lovat att genomföra, ja, då borde han åka ut utan pardon. Det är precis som Benjamin Dosa säger i sin artikel i Smedjan, jag länkar den här nere sen också. Antalet alkoholtillverkare i Sverige har exploderat det senaste decenniet och vi lägger mer pengar på alkohol, men det just för att det har blivit mer av en trivsam upplevelse och mindre av kostnadsmedvetet toksupande. Inför gårdsförsäljning nu. Sluta omyndigförklara vuxna svenskar. Eller ja, det fortsätter ju förstås på andra sätt. Man får fan se till att vara glad för det lilla som liberal i det här landet. Men det finns inga ursäkter om gårdsförsäljningen. Frågan är färdigutredd. Tuta och kör. Då kanske vi kan få en lite mer normal alkoholkultur i det här landet och lite fler arbetstillfällen i den glesbygd där många av de gårdsförsäljande tillverkarna kommer att ligga. Ingen skada skedd, men en liten gnutta frihet återvunnen. Ett lite trevligare, lite vuxnare, lite mer anständigt Sverige. Det var allt jag hade att komma med den här veckan, hörni. Om ni tycker att jag sa något vettigt, ja, då får ni gärna trycka på gilla här nere och dela videon. Och komma ihåg också trycka på den lilla prenumerera-knappen här nedanför. Så missar ni inte mig när jag återkommer på framtida fredagar. Och oavsett om ni vill skåla för mig eller skicka mig på antifrihetligt omskolningsläger med pastor Olofsgård och Anders Lindberg och andra puritaner, så får ni gärna uttrycka era känslor
känslor, antingen i kommentarsfältet här nere eller genom att leta upp mig i sociala medier. Där finns jag på Twitter där jag heter det jag är, alltså CP Jesper. På Facebook där jag heter det jag heter, alltså Jesper Sandström. Och på Instagram, om ni vill ha lite avkoppling från politiken och mest titta på fina bilder, där heter jag också det jag heter, Jesper Sandström, allt i ett ord. Njut nu lagom av er statligt utskänkta sprit till Valborg. Ta hand om er själva och om varandra, så ses vi förhoppningsvis nästa fredag igen. Tack för den här gången.